Välkomna hörni! Idag ska vi toucha ett riktigt hett ämne. Asså? Ja, jag tycker det. Jag tycker inte det är så många som lyfter överhuvudtaget. Så att vi ska skapa en hetta om En hetta om Vi ska prata offset. offset. Offset är någonting som alla benämner i alla fitness, men det är ingen som vågar toucha på vad är det för någonting. Vad är det? Ja, exakt. Alltså, vi står ju och undrar, eller hur? Det är ju hur mycket är träffytan bakom skaftet i centrering. Så att vi kommer testa, eller du kommer testa idag, Oliver. Titleist T350 i standard loft. Det vill säga, jag har satt den här i helt standard, lie, standard längd, standard loft. Sen kommer vi jämföra det med Titleist T100. Kommer du ihåg vad skillnaden är på T100 mot T100 i fjol? Om vi tittar på bara den konkreta skillnaden som jag tänker på. Är det inte så att det är 1 grads skillnad på loftet? Exakt. Bra! Ja. Och varför är det det, damer och herrar? Jo, det var så här att Titleist gick till sina torspelare och så frågade de att men, vad kan vi göra annorlunda? Ja, produkten är så bra, vi ska inte ändra någonting. Vi ska inte fixa någonting som inte är trasigt, eller hur? Exakt. Men vi kanske tycker att den är lite för mycket offset. För offset är också någonting som påverkar det vi ser, eller hur? Vad tycker du om för mycket offset? Jag har ju svårt att titta på det. Jag har ju en vänstermiss med mina järnklubbor. Och för mig, när jag tittar på någonting som har mycket offset då, sen är det en definitionsfråga på vad man tycker är... Mycket, lite och sådär. Mycket offset för mig kanske är väldigt, väldigt mycket offset för en torspelare till exempel. Exakt. Men när jag står över en klubba med mycket offset så känner jag att det här kommer gå vänster. Exakt. Så tanken med nya T100 på touren, då gjorde man en 33 grader istället för 34 för att vi skulle kunna bocka upp den. Och det ska ni veta där hemma, att bockar man upp en klubba så ger klubban mer loft, så tar vi bort offset. Strångloftar vi den så lägger vi till offset. Så många gånger så kan jag få frågan när jag ska ha komboset mellan Titleist T150 eller T100. Ja. Weaklofta T150 istället för strånga T100. Till exempel om vi ska ha samma loft igenom. Till exempel. Men du kommer få börja med T350 då, som är den här offset-klubban då. Tackar, tackar. Varsågod. Och offset-klubbor har ju oftast ett lite snällare huvud, så det är svårt att göra det här testet med samma klubba om vi inte strångloftare har oss och sådär. Det går ju. Men generellt sett lättare klubba att slå med. Men vad är det då för mig som är lyckligt ovetandes då? Jag känner ju att det här kommer gå vänster när jag ställer ner den, men vad är liksom den faktiska förklaringen? Vad kan offset... Hur påverkar det liksom? Ska det gå vänster eller vad är det till för? Det är faktiskt helt korrekt. Offset innebär att vi ger oss tid att releasa klubban. Skaftet kommer in, klubban kommer efter. Vi har någon nanosekund extra och hinna releasa för att slippa dra bollen höger. För att gemene man slicear som miss. Därav offset. Men det hjälper också till att få bollen upp i luften lite snabbare. Det är tanken med det. Sen får vi se om det gäller för dig. Vi får väl se. Vi alla anpassar oss efter utseende också. Så att det har ni säkert sett i våra tester tidigare. Att det resultatet som är tanken att vi ska få är sällan man får, eller hur? Verkligen. Vi får se vad det gäller idag. Vi har ju ändå en tanke, eller du har en tanke rättare sagt, om vad det här ska göra. Så vi ser, jag slår något slag och så får vi se vad som händer. Den är vänster. Sen är den fruktansvärt dåligt slagen, men den är väldigt mycket vänster. Vi tar en till. En bra träff. Ja, jo. Mycket bra. Den är duffad. Ja, bättre. Det känns som att jag måste kompensera väldigt mycket när jag ser det första slaget. Gör inte det. Slå bara. Okej. Kommer den gå ännu med vänster, ska du se. Ja, just det. Det är inte så farligt, du löser det ändå ganska bra. Och nu ska man ändå säga att du är en ganska duktig golfare, Oliver. Ja, medium va? Nej men så här, du är bättre än genomsnittet. Så vi anpassar oss. Jag kan ta en till och slå. Tycker jag. Och så kan du få se. Vill du ha den vänster så kan du få den. Nej, jag vill ha den vanligt bara. Inga krusiduller. Det där blir ju min känsla när jag har en klubba med mycket offset. Anpassning, eller hur? Ja, du ska få en annan klubba nu. Ja. Vi byter. Shoot. Tack. Nu har jag skruvat ihop den här T100. Nu har jag faktiskt skruvat ihop den i traditionell T100 loft. Så att du får den i 34 graders loft, lite mindre offset. Yes. Jag har valt att benämna den här som onset nu då. Vi har ju hört talas om onset-puttrar och annat. Det är ju att träffytan faktiskt är framför skaftet. Ja. Det hamnar vi inte riktigt här. Men så lite offset så det bara går med den här typen av klubba helt enkelt.
Det här är ju, om jag bara ska titta liksom rent visuellt, så är det här mer hemma för mig. Det här känner jag mig mer trygg med. Offsetmässigt liksom. Men vi får väl se om resultatet är detsamma. Härligt. Och återigen då, det är en viss loftskillnad på detta. Vi pratar om liksom 29 grader till 34, så det är ganska stor loftskillnad här emellan. Men, Medium. ja, men den är okej tycker jag. Ja, just. Det räcker väl så va? Ja. Nej, du får en till. Nu slår vi 4 var. Okej. Press, jag slog ju en bra nu. Ja. Den är vänster. Det är okej. För att den är inte lika vänster som den som är vänster. Nej, precis. Ja, men tittar vi på den spridningen så ser vi lite annorlunda, eller hur? Ja. Sen beror det på många andra faktorer än bara offseten här. Vi ska diskutera det också. Men vi kommer ta och jämföra de här två lite snabbt. Då tittar vi alltså på den röda här. Det är alltså offset här. Den har ju ganska mycket mindre loft. Det betyder alltså att den har nästan 5 grader lägre loft än vad den andra har. Men som du ser, launchen skiljer ju bara 2 grader, eller hur? Ja, faktiskt. Tittar vi på höjden, peak-heighten, så ser vi att den är ganska så snarlik, eller hur? Den röda är lite lägre. Kommer nog toucha på varför alldeles strax här. Tittar vi bollträffsmässigt, bägge ganska så snarlika. Face angle, 0,9 på båda. Ja. Större spridning med offseten för din del. Livevinkeln var samma på dem, men den har vi lite annorlunda på grund av att vi svingar den lite olika förmodligen. Dynamiska loftet 22,7 och 26, därav har vi höjden i den. Exakt. Helt enkelt. Så att det vi kan se här, nu ser vi bara ett slag här. Jag skulle vilja ha alla där. Så. Om vi tittar här nu då, så ser vi att den röda har du större spridning på. Vi har mer längd. Och här nu då, det här är intressant. Vad tror du är intressant här nu? Nu vill jag höra din spekulering. För jag ser någonting som jag tror att du inte tänker på här. Nu sätter du mig på pottan, för jag har faktiskt ingen aning vad det är du tänker på. Så enlighten me. Snälla. Nej, men när du ser offseten så skriker det högt vänster. Ja. Du pressar den och kliver fram på den. Du får alltså en lägre bollflykt med den. Även om det är tvärtom. Och det är ju våran anpassning. Ja. Som du säger, jag gillar inte hur det ser ut. Där är liksom det första jag tittar på i en fitting. Men det jag tycker sticker ut här, det är att T100 som vi tar bort 1 grad på, eller vi lägger till 1 grad loft för att få mindre offset. Kolla din spridning i djupled med den. Kontra spridningen i djupled med T350. Ja. På grund av att det är en snällare klubba, även om den kommer ut med ganska mycket lägre spin för din del. Ja. Spinnen har ju också en större varians, men i och med att spinnen har en större varians på grund av bollträffen är lite sämre och sådär. Så ser vi att det händer inte så mycket. Nästan ingenting faktiskt. Exakt. Spridningen, sidled större på grund av att du inte gillar utseendet av offseten. Ja. Klart och tydligt att den största vänstermissen du har med dig, det är med den med offset, så har vi problem med högersidan är offset kanske någonting att titta på. Har vi problem med höjd så är också offset någonting att titta på. Men viktigt att göra en fitting så att vi inte gör så som du gör i det här läget då. Vi slår den lägre. Ja. Vilken klubba hade du valt utav de här två nu? Jag hade valt T100. Ja. Och det är utseendemässigt helt och hållet. Sen är det också så att om man kollar på min bollträff och så kanske jag hade gynnats av att spela någonting som är lite snällare. För att visst att jag har längd och jag har jag är ofta relativt konsekvent ändå liksom. Men mina missar de finns ju där liksom. Ja, alltså, det finns ju hos alla. Vad har du i handikapp idag? Vad har jag? 8 ungefär. Nu brukar inte vi handikappklassificera någon, men om vi tittar då på Oliver som har 8. Kanske inte spelar så supermycket golf. Nej. Hade jag byggt en klubba till dig, om vi håller oss i Titleist-gardet, i Titleist T250, weak-loftad. Ta bort offseten med någonting lite snällare, då hade vi kunnat få en kombo. Ja, exakt. Det är så vi ska titta på när vi gör en fitting. Att offset eller inte, vilket klubbhuvud kan passa. Det måste se bra ut. För vissa så skriker den här offseten bara nice. Ja. Det känns och det är ju verkligen alltså, helt individualiserat. Liksom. Vad tycker man om att titta på och vad är man bekväm över? Det skulle jag säga är
sen jag började jobba här liksom, att det jag har tagit med mig mest är att det finns en grej att titta på vad som är bra i siffror. Men känns det inte gött i näven liksom, och när du ställer över bollen, då kvittar det nästan för min del. Ja. Och jag tänker lite, hade jag gjort det här testet nu, så hade jag förmodligen slått extremt högt med det med offset. För att Oliver är också extremt duktig på att hålla bladet genom träff och vara låg med händerna. Ja. Medan jag är lite flippig. Flippigt med offset, det går väldigt högt. Ja. Och det är bra för vissa, eller hur? Ja. Men jag tänker det, alltså, kort och gott, det är det här vi konstaterar att offset hjälper oss med eller stjälper oss med. Men viktigt att tänka på. Och när det kommer fram någon till mig som säger så här, jag bryr mig inte om utseende på den. Okej då. Jag kan köpa det till viss del, men när jag sätter fram någonting de inte gillar så märker det brukar synas där, oavsett om de inte berättar. Exakt. Så är det. Så mina vänner, in och boka en fitting med er och fundera kring hur vill jag att det ska se ut. Eller? Grymt. Så syns vi nästa söndag. Ha det fint. Så gott.